Ja, just det. Jag kanske ska tala om hur det ligger till. Det här är Öringsböt då. Viking herring. Som min morfar använde. Som gjordes utav, nu ska vi se. Wiggler va? 40 gram by Wiggler. Blå och silver. Jag vet inte riktigt vad han gjorde med det här, men jag var ju så liten och jag kan tänka mig att man släpper ut det sådär. Här ser man väl till och med på film var kanten går. Här gör ingenting om man, ja, som vanligt då, låter sjunka. Titta lite på denna mannen. Färgsundet. Denna mannen igen. Och så försöka dra in det här. Så att man hamnar någonstans i. Jag tror att det här är sista. Liksom platån. Innan det går upp här. Där var det någonting. Frågan är vad det var bara. Ta det till. Han hoppar upp på klippen eller? I luften. Testa att veva in lite tidigare den här gången, se vad som händer. Lite långsammare. Överlag, se om de får nafs på det. Kanske måste lite djupare. Där. Vi är nere på botten. Mycket mygg är det då. Utan någon anledning. Vi har en fisk med hela vägen. Åh jävlar. Den är ju här nere. Det var en torsk. Jag vet inte om det gick att se när den gick ut. Alltså. Men antingen är den kvar här inne någonstans.